Hej, välkommen till video nummer 7 som handlar om exponenter och potenser. Det blir några videor med det här. I den här tänkte jag prata lite grann om vad som händer när du har en negativ bas i en potens här. Till exempel minus 1, men det skulle kunna vara minus 9 eller minus 2 eller vad du nu vill ha. Minus 0,25, vem vet. Och ta det upphöjt med. Det här, vi har egentligen alla regler och allting vi behöver för att lista ut vad det här blir. Men det kan vara vettigt att ha en liten videopresentation för hur det här fungerar ändå. Vi kan testa. Det som reglerna säger, liksom, det man kan försöka komma ihåg är att om du har en jämn exponent så kommer det här bli positivt. Men om du har en udda exponent så blir det här negativt. Och varför det kan vi fråga oss. Ja, vi testar här. Om vi tar minus 1 upphöjt med 7 kanske. Det här betyder att jag skulle tagit minus upphöjt med 5 istället. Nu får jag skriva massa multiplikationer. Minus 1 gånger minus 1 gånger minus 1. Det här är ett minustecken. Gånger minus 1 gånger minus 1. Wow, nu börjar det bli mycket här. Ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5 gånger minus 1. Här har vi 6 stycken gånger minus 1. Här har vi 7 stycken. Okej, okay. Och det svåra här är egentligen att veta vad som händer om du multiplicerar minus 1 och minus 1. Minus 1 gånger minus 1, det blir plus 1. Samma sak här. Minus 1 gånger minus 1, det blir 1 plus 1. Minus 1 gånger minus 1, det blir 1. Och sen har vi kvar den här, vi kan inte multiplicera den här med någon annan minus 1. Så den blir kvar som en minus 1. Så plus 1 gånger plus 1 gånger plus 1. Gånger minus 1. Mm-hmm. Plus gånger plus gånger plus. Det blir plus. Och sen har vi en negativ jäkel kvar här borta. Och det gör att vi får minus 1 i slutändan. Och hade det varit minus 2 här istället. Så hade vi fått plus 4 plus 4 plus 4. För minus 2 gånger minus 2. 2 gånger 2 är 4. Minus gånger minus är plus. Så plus 4 plus 4 plus 4 gånger minus 2. Det blir vad då? Ja, mycket. Kanske minus 512. Du får gärna kontrollräkna om du vill. Och det spelar ingen roll. Här, vi kan se om vi hade haft minus 2 upphöjt med 21. Och det tänker jag verkligen inte skriva ut. Så vet jag att vi kommer ha... Oh, vi skulle kunna göra så här. Man vill göra det lite lätt för sig. Eller, vi vet att vi kommer ha ett udda antal minus 2 som vi multiplicerar med varandra. Så vi kommer ha ett udda antal minustecken. De kommer försvinna 2 och 2 och bli plus. Men sen så har vi ett minustecken kvar. För vi tar bort de 20 första så hänger det en kvar i slutet. Så vi kommer ha minus 2 upphöjt med 21. Så många tvåor har vi multiplicerat varandra och sen kommer vi få ett minustecken kvar. Och här kan man fråga sig hur man gör, vad det betyder om man skulle sätta minustecknet direkt här emot. Och det vet jag faktiskt inte hur man skulle läsa ut. Men vettigt är att sätta en parentes här. Minus 2 upphöjt med 21. För det här har vi då en udda exponent. Ett udda antal minus 2 vi multiplicerar med varandra. Medan om vi hade haft minus 2. Oj, nu knuffar jag grejer. Minus 2 upphöjt med 22 istället, någonting jämnt. Då hade det varit samma sak som 2 upphöjt med 22. För alla de här minustecknen hade tagit ut. Ja, så ligger det till. Då är det typ en video kvar tror jag. Då tänker jag prata om bråk och vad som händer när man har bråk och exponenter. Vi ses där, hej!